Ja, det är vi som främjer lite. Så vi ska... Åh, det är det som ni hör om sig. Ja, just det. Det är faktiskt ett drömmet betyder. Nå. Som säger, precis. Det är inte lönt. Nej, inte gör det som så. Åh, herregud! Och såklart, är det naturmaterial som läder? Och så här kommer... Precis. Kom inte över där, Janna. Vägen är stängd. Silke och våran kund är medveten om det. Så förstår vi. Kunde väl varsla om långt innan detta då? Och det är precis för att på stora vägen. Först man kommer dit, då måste det finnas en annan väg. Men vad vet du om det? Lyssna noggrant. Nu kommer vi för sent. Jävla skit. Ja. Jag frågar, går det? Och där tog stora fyllar. Som har varit väldigt vanligt i Sverige gammalt tillbaka, men som nu mera lite mer exklusivt. Vi gick ner en självfiber. Ser du?